Ja, men då har vi kommit till det sista uppdraget i Operation Freedom Bell, slaget om Las Vegas. Och lyssna noga, jag har bara tid att säga detta en gång. Eller rättare sagt, jag har bara lust att säga detta en gång. De sovjetiska styrkorna är slagna i grund, men de kinesiska styrkorna har grupperat nära Boulder City flygplats. Om vi inte slår ut dem nu kommer de kunna evakueras till kusten och där hålla ställningarna tills nya förstärkningar har nått USA. Behöver vi göra om detta en gång till kommer vi inte kunna undvika tredje världskriget som av någon anledning inte ännu brutit ut. Nellis har full ranson av robotar och bränsle eftersom inget av det var kompatibelt med ryskt flyg. Så ladda vad ni behöver och bege er till Boulder City. Nedkämpa varje stridsvagn, stridsfordon och helikopter ni ser. Nu till det viktiga. 12.00 om en timme kommer egna stridsvagnar att röra sig in i området. Deras anfall måste lyckas, annars kommer kineserna kunna evakuera ostört. Ni får ladda om efter behov. Vi sätter inga begränsning på hur mycket vapen ni förbrukar. Vinn det här. De sovjetiska styrkorna har nästintill förintats och utgör inget hot. Enbart de kinesiska styrkorna är kvar i utkanten av staden. De har luftvärn av typ ZSU-23 nära Boulder City samt av stridsvagnar med kulsprutor. Individuellt är de inte ett hot, men de kan ställa till med problem i mängder. Beväpning är fritt val. Ni får ladda det ni känner för och dra ner dit. Kommunikation. Groom Lake ATC ska här egentligen vara Nellis ATC eftersom det är där vi börjar. Men efter start så kör ni stridsledning 3.00. Allt annat är som vanligt. Frågor? Får det så redo och tacksam. Ja, men då drar vi väl till banan där borta som jag har glömt. Yeah, let's do it! Är du klar 2-2? Okay, tell me. How low are we flying today? Taxa till bana 2 left. 3 left, för start. Starta rotorvis, kom ihåg att pusha 3.05 efter start. Är det 3.00? Jag kommer inte ihåg något av dem här. Den som ni inte är inne på nu. Engine's good. Airspeed's coming alive. 80 knots. 100 knots. 20 rotator. Now this traffic, port 4. Gears moving. Port 1 on 3 left. Blacks up. Gear up. Port 2 tar klar starta bana 03. Nellis traffic, CB11, taxa till bana 02 left. Mother Ford 1,
tung ship, checkar in på 300. Ja, hör det. Ska se om jag kommer ihåg vad fan det var man skulle, man aktiverade Mavericksen igen. Vapenväljare, TV, direkt, radar, radar off till TV. Och sen så trycker du triggern för att aktivera. Och sen så trycker du refueling-grejen för att låsa på målet. Eftersom vi hängde dem nu precis innan så misstänker jag att det tar 3 minuter innan de är igång först också. Korrekt, men det är flygtiden ner till Boulder, så det ska inte vara ett problem. Ja, jag aktiverar inte mina fast nu så att... Målinformation. Rad besiktsfordon står upp raden på en av vägarna nedanför Boulder. Sedan luftvärn uppställt närmare själva flygplatsen. We have a friendly, 2 o'clock, 4 miles. Ja, Ford 22 har kontakt med fordon längs väg. 2-1-C, är du klar att anfalla så anfall så kan jag ligga kvar här uppe och observera. Rifle! Ja, jag tror det i alla fall. Jag har arm här på min panel, så då borde allting vara klart. Ja, jag har inte fått upp. Rifle! Jag ligger i kurva på 17 000 och... We have a friendly, 1 o'clock, 1 mile. Rifle! Tror du viker av? Verifiera era låsningar. Jag hade precis ett litet underbart tillfälle då en kaktus tydligen var lik ett sitt fordon. We have a friendly tiger, 12 o'clock, 4 miles. We have a new bogey, left 5 miles, 8,500. I'm showing nails, 10 o'clock. Positive IFF return. Target is a friendly. På Maverick är de på den här samma zoom. Hur zoomar man in? Trigger för att zooma in, men du får inte ha slavat den här så någonting först. Jag fick inte ha det slavat innan. Nej, det måste vara näven, måste vara foresight. Så använder du trigger för att zooma in. Got a new bogey, left 45 degrees, 17 miles, 2500. Good IFF, he's a friendly. Ford 22 går in, dive toss. We've got a friendly tiger, 8 o'clock, 4 miles. Shooter, alla vapen är förbrukade för undantaget Sparrow-robotar och kanoner. Jag tar ett varv till, spanar lite, ser vad vi kan hitta, annars måste vända till basen. Tumbleweed, jag har förlorat den med sikte. Där var den igen, men nu har jag inte en attacklösning. Så jag har inte en okänd helikopter i luften.
Okay, there's bogeys. All right, I'm gonna go for the interrogate. Copy that. Oh, come on! Target dropped. Back to regular scan. Flash! Bandit is going down. No IFF on him. Flash! The bandit is going down. Sure, jag tror att vi kom med en Sparrow. Jag återvänder till Nellet. Ja, vi ser inga helikopter, bara en stor brasa där nere. Heads up, we've got traffic at 1 o'clock. My word, detta är Shooter. Jag pushar tillbaka till 305 för landning. 300. Nu ser jag för oss Ford 1-2 bryt över banan. 100. Två ligger i banan i alla fall för Nellis. Kvitteras, jag har ungefär nästan 200 pounds kvar. Så jag skulle gärna bli landad tidigt. Ja, säg vilken bana du tar så kan jag ta den bredvid. Kvitteras, jag är inte i närheten så jag inte.